Hej hej! Det har blivit april. Vi är till och med inne i andra halvan av april. Och förutom påskhelgen så har det varit väldigt mycket fint väder. Vi har tagit oss till Norra Kvill, våran 19:e nationalpark. Den ligger strax utanför Vimmerby i Småland. Och ja, det är kvällskvist nu och det blåser. Så att som ni ser så tycker inte jag att det är jättevarmt just nu. Men vi ska installera oss i ett alldeles nybyggt vindskydd här på Näckön, som är den tillåtna tältplatsen strax utanför nationalparksgränsen. Och sen ska vi besöka den imorgon och så har vi en hel del andra kul grejer för oss på den här utflykten också. Så att som vanligt, det är bara att hänga på. Någon hade lämnat rejält med glöd i elden när vi kom. Det var mysigast med middag i vindskyddet. Blåser sådant vid eldstaden, så nu kokar vi makaroner på köket. Och så köttbullar. Så där, en rejäl måltid. Tänk att vi redan är framme vid en årstid när solen aldrig vill gå ner. Det känns som det var bara här om veckan det var mörkt dygnet runt. Svår tid det här. När det verkligen är dags för lussebulle eller semla. Nu fick det bli chokladbeskuit i fikat idag. God morgon, strålande morgon, men det var 0-gradigt i natt och det är fortfarande ganska kallt. Vi ska ta en tur in i nationalparken idag och det tror jag blir riktigt bra. Ja men sådär då är vi på väg in i nationalparken. Norra Kvill, vad handlar den om då? Ja, men det är en gammal skog för Sydsverige. Den har varit orörd i 150 år. Men det finns också tallar som anses vara 500 år gamla. Och sen är det väldigt mycket blockmarker, mossbelupna blockmarker och gamla fällen som ska vara bra för diverse insekter. Så det är en ganska liten park, men om jag inte misstar mig så har den funnits sedan 1927. Så att vi tar en runda i den nu. Jättefint och stilla här vid lilla Idjölen. Jag hörde ett flygplan igår kväll och någon form av tungt fordon på grusvägen utanför vid 5-rycket i morse. Annars är det helt fritt från människoljud. Väldigt fint på det sättet. Den här skogen är full av imponerande stenblock. Och
Och det är istiden som har slängt hit dem. Det är ganska fina vyer från områdets högsta topp, Idhöjden, på 230 meter. Nu blir det lunchpaus vid Stora Idgölen. Så har vi tagit oss till Vadstena och checkat in på Klosterhotellet. Och så har det blivit spadags. Det ser väldigt lovande ut faktiskt. Förutom spa så ingick det 3-rätters middag i paketet jag bokade här på Klosterhotellet. Så då börjar vi med sparrissoppa med diverse mums i. Och jag fick ett glas champagne. Och huvudrätt på röding. Vad tycker ni om det här som frukostmatsal? Nu lämnar vi fina Vadstena och tar oss till Omberg. Ja men sådär då. Ytterligare en strålande dag när vi tar oss an norra delarna av Omberg. Det är sådana fantastiska mattor av blandat med blå och vitsipper. Och så lövträden som precis börjar spricka ut. Frågan är om det är bok som är alldeles grön där inne. Det ska ju vara Sveriges nordligaste bokbestånd det här.
här är lungört. Det visste jag nog inte. Ser ut som en blå gullviva. Och här har vi i alla fall gulsippor. Många fotograferar svalört och hävdar att det är gulsippa. Men det här är the real deal. Så har vi kommit upp till västra väggar. Titta vilken alldeles otrolig utsikt över Vättern. Vi har ju varit på andra sidan och kikat på samma sak, så det borde vara Karlsborg. Jag ser inte direkt någon civilisation. Kanske Karlsborg är hitåt faktiskt. För det pågår ju någon form av militärövning. Varför då? Nej, inte visa alla sina noter. Stackars oss måste vara. Ja, men det förklarar ju som sagt. Det är Karlsborg där borta, där är Jo. Ja. Det var verkligen länge sedan jag såg så här mycket blåsippor. Och det här känns inte ens som blåsippsterräng. Det är lite kallt och fuktigt. Här står vi i ett hav av sydsvenska delikatesser. Titta vad mycket härlig ramslök. Ja, det var inte massor med vatten i Storpissan idag. Men här rinner den ner i Vättern i alla fall. Vi kommer till Elvarumsudde med ett vindskydd och en eldstad.
Och så här har vi det på Stocklycke vandrarhem. Inte helt fel det heller. God morgon! Vi har sovit här på Stocklycke vandrarhem. Och så ger vi oss ut på södra delen av Omberg. Där det faktiskt är bokskog. Ordentligt med bokskog. Men de är alldeles kala än så länge. Jag hade ju kunnat önska att de skulle grönska lite en aning, men nej. Men vi har ju haft en osannolik tur med aprilvädret så här långt. Och även om det är några små molntussar på himlen och ganska svalt idag, så ser det ut som det fortsätter. En väldigt välordnad vandringsstig idag, men det kanske inte fortsätter så hela vägen. Tänkte det skulle vara grodor. Men jag ser varken rom eller grodor. De har ju nog inte börjat än. Nej, men jag tar tillbaka. Hela sjön är full av grodor. Eller paddor kanske. Fast nu. Nu ser vad han nu blir. Så har vi tagit oss upp på Gässan som är högsta punkten på Omberg på 264 meter. Och vi har ett torn på ytterligare några meter. Och här är jättefin utsikt över Östgötaslätten och över Tåkern. Men för Vättern så rekommenderar jag ju Västra Väggar. Det är lite disigare idag för all del. Men så suveränt som Västra Väggar var är det ju inte här. Så, då tar vi oss ända ner till Vättern. En ganska rejäl backe då. Det har varit väldigt varierande vegetation här på Omberg. Ganska stora partier med gran, varav en del inte alls är bara vanlig gran. Men här på den absoluta sydsluttningen så kommer det en rejäl bokskog i alla fall. Tillbaka nere vid Vättern så står vi på Ellen Keys Villastrand. Det ligger ju bedårande här.